väldigt mycket att hantera i stängen boss. Vilket gör att han kommer att bli av med en hel del engage, förhoppningsvis. Inte säkert fungerar, men det kan det göra. Ja, vem vill du slåss med först då? Kommer väl, ska du göra någon strat för Rogendwin? Ja. Tror inte du dödar Blademarten? Så jag tror inte det är värt det. Nej, okej. Okay. Jag kommer att börja med min Magins. Nej, jag kommer börja med min son. Det låter mycket, mycket rimligt. Ja,